Vi ska idag titta på träd och det här blir sista lektionen inom grafteori. Och träd, då ska man ha sammanhängande graf och man ska inte ha några cykler. Och sen har vi ett annat begrepp som heter uppspännande träd. Och då ska det vara ett träd då, som är en delgraf till en graf G med samma hörn som G. Så till exempel om vi tittar på den här då. 3086, då ska vi hitta ett uppspännande träd till den här grafen. Och då så. Ja, vad var det vi skulle ha? Jo, vi ska inte ha några cykler och alla punkter ska komma med. Och då tittar vi här då. Om jag då tar den här, A till B, den kanten, då får jag ju med både A och B. Sen kan jag ut B till C, då får jag med den. Sen så kan jag ju ha C, den här kanten mellan C och E och sen kanten mellan D och E. Och de här kanterna då kan jag ju slopa. De behövs ju inte. För nu har jag ju faktiskt fått med alla punkter. Så min graf kommer bli så här. A, B, och sen har jag C och sen har jag E och sen har jag D. Så. Och nu har jag fått ett uppspännande träd för jag har med alla punkter. Och sen så är det ju det här då, det är inga cykler i den här, det är helt enkelt ett träd. Vi ska titta på någonting som finns det. Det finns ju många olika uppspännande träd. Och det finns ju träd, man kallar sig att man letar efter minimala träd, alltså det minsta trät. Där man har minst antal kanter då. Och då finns det en algoritm som heter Kruskals algoritm. Och det här är då en amerikansk matematiker då. Som kom på den här. Och den här algoritmen den grundar sig mycket på om det är olika kostnader. Säg till exempel att vi ska dra ledningar och sen är det olika kostnader för olika dragningar. Det kan ju till exempel vara om vi ska gräva en kabel under jorden. Sen är det olika, det kanske är något berg och man får spränga det och då kommer det bli dyrare. Eller att det är andra anledningar som gör att det är billigare att dra någon annan väg. Och då så, den här algoritmen går ut på att man ska hitta den lägsta kostnaden. Så man kallar det för en girig algoritm, det ska bli så billigt som möjligt. Vi ska titta på den här uppgiften, 3089, då ska vi använda Kruskals algoritm för att finna ett minimalt uppspännande träd till grafen. Och då är det så här att de här siffrorna som finns här, jag ska zooma in lite här också så att vi ser bättre. De här siffrorna som finns här, de anger alltså då kostnaden för de här kanterna för att då ha med de här kanterna i grafen. Och Kruskals algoritm, det säger att vi ska börja med de då kanterna som är billigast eller har den lägsta vikten. Och sen så ska vi då försöka och ta bort resten då så att vi inte får några cykler. Så vi ska titta på den här då, algoritmen, på det här exemplet. Då har vi fått givet här då, olika kostnader för kanterna. Så. Och då ser vi ju så här att ja, den här A, B, den är ju billig, den har ett där. Sen har vi två, den ska vi ha med. Trean ska vi också ha med. Och fyran. Ja, men då ser vi ju helt enkelt att vi har fått med alla punkterna. Vi har fått med A, B, och C och D och E. Och resten kan vi helt enkelt bara skippa. Så att det minsta uppspännande trädet då till den här grafen, det kommer ju vara trädet som ser ut så här.
alltså trädet då som går ifrån A, B och sen har vi C där och sen har vi D och E. Så trädet som vi har fått nu då, det innehåller inga cykler och det är det minsta trädet då som innehåller de här punkterna. Så det var allting jag tänkte ta upp i grafteori och det här kapitlet om kombinatorik. Så nästa lektion så ska vi börja och repetera inför provet.